Nästa. Bestämmer ni kohon för den linje som är parallell med y-axeln och går igenom punkten 2 och 4. Alltså parallell med y-axeln. Det betyder att om vi skulle skriva y är lika med kx och därmed m. Då har vi, om det är parallell med y-axeln så måste vi ha bara den här x är lika med a. Så om vi tittar på a där nu då. Då har vi x är lika med 2. Det är vår linje. Eller ekvation till och med. B. Har vi x är lika med